any defenses you got. What you mean by that? De kommer vilja att vi springer dem här emellan, tror jag. Men sätter lite, vi kan börja här och för där är ju den. Så sätter lite tjosan här. Sentry deployed. Sentry deployed. Sentry deployed. Sentry deployed. Så lite då. Jag väntar med heal. Här kom vi ifrån, så det är möjligt att de inte kommer härifrån. Men vi får se. Vi provar så. Snyggt. God. Oh my lord. Alpha, skitbra medans man...
ifrån. Jag vet inte vad, om det är något speciellt. Om man ska sikta på något speciellt plats. Ah, fatta! Down. I need artillery on their last. Danger close.